Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi dricka någonting från Jämtlands bryggeri. Det är alltså en kaffestout från Jämtland. Jämtlands bryggeri, ja, 7%, 33 centiliter. Dåligt ljus här. Jävligt dåligt ljus. En karaktärsfull, jajamän. Svart kaffestout med tydlig lokal prägel. Innehållande två sorters specialkaffe från Nicaragua och Colombia. Bönorna är inköpta direkt från odlaren och sedan lätt mörkrostade av jämtländska Big Lake Coffee Roasters. Coolt. Östersund vet jag. Doft. Stor doft med tydliga inslag av rostad malt. Kaffe och choklad verkar ju rimligt. Smak. Tydligt rostad karaktär med chokladinslag och tydliga kaffetoner. Verkar också rimligt. Kornmalt, humle, jäst och kaffe. 28,90 har den kostat på bolaget. Det är Jocke som har skickat den här dock. Tack så mycket Jocke, jävla legend. Ja, där står det för sig. En karaktärsfull svart kaffestout. Det stod det på hemsidan, så var det. Kaffestout med tydlig lokal prägel från småskaligt kaffe från högsta kvalitet. Färg svart med tjockt och lite krämigt off-white skum. Doft, stor doft med inslag av rostad malt, kaffe och choklad. Förstår vi, rostad karaktär och chokladinslag. Tydliga kaffetoner i smaken. Temperatur 14-16. Tror den här är 15,8. Det blir perfekt. Alltså jag bränner av alltihopa. Malt, lagermalt, pale ale malt, crystal, pale crystal malt. Havre, chokladmalt, rostat korn. Nice, det borde vara bra body i den. Humle, Hallertau, Northern Brewer, Cascade, East Kent, Golding, Brandon Cross och annat. Kaffe, spännande. Alltså, antalsnittet 364, rakebassnittet 376, 91 overall, 65 i stil. Alltså, kaffe stout är ju alltid trevliga, så är det. Vi tar väl och tippar upp den här och testar. Bra, Jämtland Brewing, eller JB, jag antar att så för Jämtland Bryggeri. Kaffestout sitter vi här och myser med. Jag kör barfota idag eftersom jag känner mig lite ärnstig. Massivt off-white skum stod det där. Stämmer ju jävligt bra faktiskt. Kan vi förvänta oss en massa kaffe här? Kaffe. Det jag brukar säga är kaffesump. Det de som vill säga något är ju espresso såklart. Så därför tycker jag. Men kaffesump är mer påtagligt. För alla vet hur kraftig kaffesump säger doftar. Som espresso, men ja. De tonerna tycker jag. Väldigt mörkt, väldigt svart, rostat. Kaffesump. 7%. Räknas det fortfarande som en imperial, sa vi va? 7. Nej, inte Imperial. Bara en kaffe stout räknas det som. Alltså, syns den där? Ja, det blir säkert bra. Ja, men hej! Bra jävla balans. Skönt kaffe. Ja, jag skulle haft något sött till. Man skulle haft... Det är som en kopp kaffe där, fast gott. Eller ja, men kaffe är också gott, missförstå mig. Men man skulle haft något gott kaffebröt i den här. Så här är bara. Det hade ju lirat. Fy fan, vilken fika. Visst, du kan efterfråga mer. Men det är en kaffestout. Och den kostar under 30 spänn. Och det är jättebra smaker. Prisvärt. 3,76 antrappsnittet kan jag tycka är snålt. Den är väldigt... Spot on, pricksäker, bra i sin stil, trevlig, balanserad. Japp, I like that. Ja, jag tycker om den. Vi är över 4. 29 spänn, 7%, bra kaffe. 4,25, stannar vi på 4,25, vad är det? 4,25. Jag tror vi gör det. Jävligt trevlig och behaglig, prisvärd. Nice. Ja, men jag gillar den här i stilen. Och det ska man ju säga om Jämtlands bryggeri. Det är ju sällan de misslyckas. De gör ju väldigt stilren och korrekt öl. Så är det ju. Det måste man verkligen säga om Jämtlands. Kvalitativt trevligt bryggeri. Den här är precis så. Mycket trevligt. 4,25. Tack så mycket Jämtland. Thank you.